Det är final och skarp läge, men du höll igen lite på repetitionerna. Varför då? Jag har varit lite krasslig har jag. Så att, då ska man spara på krutet. Stämbanden är lite liksom, det är som en muskel om du har kört på för hårt liksom, så måste du vila. Så att, då gäller det att inte prata för mycket. Och så var jag svar på doktor idag också. Kollade mina stämband. Kommer det bli bättre till på lördag? Jag hoppas det. Jag hoppas det. Du är en väldigt stor favorit inför lördagens final. Skulle du hellre vilja ha mindre press eller är du glad för all uppskattning? Jag är otroligt glad för all uppskattning. Otroligt tacksam. Liksom, det händer ju inte. Det här är liksom, vad ska jag säga, beyond my wildest dreams. Du vet, jag hade inte alls förväntat mig att få så här mycket, vad ska jag säga, att folk gillar det jag gör. Eller det vi gör, ska jag säga. Vi är ett helt team som gör det här. Nej, men så att, alltså, jag är otroligt tacksam. Ja. Vilket tror du själv har störst chanser på lördag? Alla. Eller jag har ju vissa favoriter, men eftersom att vi alla 10 finalister har kommit till liksom finalen så har vi alla lika stor chans. Men jag tror att om jag hade varit hemma och inte varit på den här showen så hade jag nog röstat på Danny och på Lisa. Torsten Flink gillar jag också väldigt mycket. Jag är våg, så jag hade fördelat mina röster jämnt mellan alla som jag gillar. Topcatcher jag gillar, det hade jag nog röstat på. Vad ska du göra nu för att bli riktigt frisk och kry till på lördag? Jag ska vara tyst. Jag ska inte säga ett ord. Det blir ni och sen så, that's it. Då ska du få vara tyst nu. Lycka till. Tack, Engel. Tack.